Bostad, ord och uttryck. Att hyra. Vi hyr en lägenhet på 87 kvadratmeter. En hyra. Vi betalar cirka 9 000 kronor i månaden i hyra. Hyra ut. Vi hyr ut ett rum i lägenheten till en student. Flytta. Vi vill flytta till en större lägenhet. Centralt. Bostaden ligger centralt, alltså i centrum eller nära centrum. En hyresgäst. En hyresgäst hyr en lägenhet. En hyresvärd. En hyresvärd äger bostaden och hyr ut lägenheter till hyresgästerna. Ett hyreshus. Ett hyreshus ägs av ett företag eller en privatperson och lägenheterna i hyreshuset hyrs ut till hyresgäster. En inneboende. En inneboende hyr ett rum i en lägenhet. Dela lägenhet. Du kan dela lägenhet med en kompis, till exempel när du läser på universitetet. En referens. Om du söker jobb eller bostad kan du behöva en referens. Det är en person som kan intyga att du är en bra person. Ett kontrakt. När du ska bo i en lägenhet så får du skriva under ett kontrakt. En utsikt. Vi har vacker utsikt över gården från 6:e våningen. En entré. Entrén är där man går in i huset. Ett trapphus. I trapphuset finns trappan och dörrarna till alla lägenheter. En granne. Det är viktigt att ha trevliga grannar. Ett oväsen. Det är tråkigt att väckas av oväsen i huset på nätterna. Lyhört. Vårt hus är lyhört, så vi hör när grannarna lyssnar på hög musik. En parkering. Det är nästan alltid fullt på parkeringen vid vårt hus. Ett garage. Vi har inget garage, men vi har en carport. Det är som ett garage fast utan väggar. En fastighetsskötare. Fastighetsskötaren är anställd för att ta hand om huset.
En portkod. Du slår in portkoden när du ska gå in i huset. En hyresavi. Du får hyresavin varje månad och där står det hur mycket du ska betala i hyra. Värme. Värme ingår nästan aldrig i hyran. Den får du betala separat. El, elektricitet. Du får även betala elen på en separat räkning. Ett strömavbrott. När elen inte fungerar kallas det för ett strömavbrott. Kollektivtrafik. Mitt hus ligger nära kollektivtrafiken. Det betyder att jag har nära till exempel en busshållplats. Ett område. Min bostad ligger i ett lugnt område och det är nära till skogen. En hiss. Vårt hus har 7 våningar, så det är bra att det finns hiss. Störa. Ursäkta om vi störde när vi hade fest igår. Nej, det var ingen fara. Vi hörde ingenting. En anslagstavla. I entrén hänger en anslagstavla med viktig information. Klaga. Anna ringde och klagade eftersom hennes spis hade varit trasig i en vecka. Informera. Om du ska ha fest är det viktigt att informera grannarna. Hej! På lördag ska vi ha fest. Säg till om vi stör. Mvh Karin, våning 2. Renovera. En gammal lägenhet kan man renovera. Man kan byta tapeter, byta kök eller renovera badrummet. Reparera. Om din spis är trasig kan fastighetsskötaren reparera den, alltså laga den, så att den fungerar igen. Stänga av. Ibland stänger hyresvärden av elen eller vattnet några timmar om något ska repareras. Tappa bort. Om du tappar bort dina nycklar eller din tagg behöver du meddela hyresvärden. Förvara. På vinden eller i källaren kan du förvara saker som du inte använder så ofta. Ställa upp. Om grannarna ska flytta så kan du ställa upp och hjälpa till. Ställa upp. Det är inte tillåtet att ställa upp dörren, för då kanske tjuvar eller råttor kommer in i huset. Ett brevinkast.
Du får post i ditt brevinkast eller i en postbox i entrén. Ett kvarter. Ett kvarter är ett litet område som omringas av gator. Ett kvarter. Jag bor bara några kvarter härifrån. Det finns många barnfamiljer i vårt kvarter.